Kapitel 1. Liket lever. Jag har ingen lust att vara stor författare, ännu mindre stor man. Det generar mig bara och ger en falsk ställning. Jag vill gå i nattrock och kalsonger och kallas skandalskrivare. Johan August Strindberg, mannen som mätte sitt kön, såg kvinnan som ett helvetes mirakel och älskade Eleonora Norling högre än Gud Fader i himmelen, dog i sviterna av magcancer klockan 16:30 på eftermiddagen tisdagen den 14 maj 1912. Han blev 63 år gammal om man räknar tiden mellan födelsen och dödsögonblicket. Men legenden, myten, den av patriarkatet upphöjde rättshaveristen lever än idag. Han ringer i klockan från sitt fängelsetorn på Drottninggatan 85 tills människorna vänder sina blickar mot det de helst vill slippa se, sig själva. I en tid av skrällande mobiltelefoner, reklamfinansierad latrintelevision, millimeterrättvis jämställdhet och akademiskt likriktad skönlitteratur är August en nagel i ögat på militanta feminister och rationella recensenter, en maestro för avantgardisterna och anarkisterna, en succé på världens fria teatrar och ett offer för den svenska avundsjukan. Han är en i evigheten landsförvisad sanningsjägare, förlåten av kappvändarna inom borgarskrået och av socialdemokratins uppblåsta flegmatiker. En astralkropp i den moderna vetenskapens arsel, en subversiv Mark Twain när deckardrottningar toppar försäljningslistorna och inte minst ett paradigm för hur litterata svin beter sig. Han är författaren som satte eld på hela det här usla nästet i en tid av cylinderhattar, nationalromantik, industrirevolution och Freuds psykoanalys. En konstnär med tre stormiga äktenskap på sitt samvete. En resenär, journalist, språkforskare, poet, dramatiker och dåre. Förföljd av kvävningskänslor, elektriska stötar och drömmar om demoner. Men framförallt så är han människa. Svartsjuk, älskvärd, tungsint. Gladlynt, nyfiken, förbannad och kåt. Kanske att han också blivit en helig ko, i varje fall sedd med kulturelitens ögon. Men då, mina vänner, tar vi honom till slakten nu. August var en jävla man som kunde göra många konster. Han fotograferade stjärnhimlen utan kamera och försökte framställa guld ur järn för att störta världsekonomin. Han var och ville vara en skandalernas man. Efter premiären på Fadren i Köpenhamn december 1887 gick han och några vänner på Rydbergs källare där han drog en revolver ur linningen och avlossade ett skott rakt upp i taket. Sedan rusade han iväg för att bestiga bronshästen på Kungens Nytorv. Polis tvingade vapnet ifrån honom, men lät berömdheten slippa undan fyllecell. Han var diktatorisk, hade komplex för sin veka manlighet, led av hypokondri, var löjligt rädd för hundar och misstrodde människor tvångsmässigt. Han skrev en hel radda skräp som i efterhand höjts till skyarna. Men han kunde konsten att arbeta disciplinerat. Han njöt sina lustar, sprang sällan till doktorn, anammade individens frihet, älskade barn och föraktade auktoriteter.
Han skrev flera romaner, noveller och dramer som utan tvivel är det bästa en svensk författare skrivit. Men vem var han egentligen? Låt oss, som det heter, gå i hans fotspår och se om vi inte tillsammans kan tränga bakom västen på mannen som aldrig log när han fotograferades. Det började med ett berg och en by som hette Strinne.